allesammans och välkommen till en helt ny video. Idag tänkte jag att vi skulle köra en reagera-video. Så rita 10 hjärtan på ett papper. Och sen kan ni kryssa ett hjärta om ni har skrattat. Så vi ska försöka att inte skratta. Okej? Okay? Och nu kör vi igång. Alltså... Alltså, det här är inte så himla roligt. Alltså, du är dum i huvudet, du är ändå, kan jag säga. Alltså... Alltså den där. Alltså när den där blir 3 år och någonting, då kommer ju den bara tja. Ja. Ja, här ska vi ha en fotboll hockeymatch och då är det en glasruta här. Då kör du. Oj. Jag råkar göra en sån glasruta. Det här är min. Det är min. Det är ju allas min. Alltså du är död. Den där ungen är helt störd. Alltså... Ja, bra. Men spring! Alltså, den där pojken är helt dum i huvudet. Alltså, varför skrek hon jag gillar hästar? Alltså... Legender säger att hon aldrig kom tillbaka från... Det är tvärtom. Den gör så mot dig när den inte vill ha dig. Oh my god. Alltså... Epic Gamer. Ja, där. Du kan inte ens ta emot en flöj. Ja, det är ju... Gick du in i en soptunna, ja. Ja. Vet ni vad jag ser i den här videon? Att man hotar spindlar! Det är ju bra att man har spindlar! De äter upp flugor! Och flugor är irriterande, är mer irriterande än spindlar. Spindlar, de kan inte väcka en på natten med deras skrapliga ben. Men flugor, de kan ju bara brrrr på hela tiden. Så, du slår inte den där spindeln. Bra! Du slår henne istället. Skitbra. Vad är det för fel på den där bebisen? Alltså, varför börjar du grina bara för att du inte har en pojkvän? Förresten, vad är det där för face? Ha? Vad är det där för face? Alltså, va? Ja.
Vi spolar fram ett tag. Vad hände där? Nej, vad pinsamt. Alltså, det där är äckligt vatten då. Alltså, vem har 1000 glassaker på golvet? Ja, moppa golvet då. Vad är det här? Reklam? Jag hatar reklam. Kan du bara sluta med här reklam? Så. Bort. Ouch. Okej, jag måste kryssa över hans hjärta. Alltså, vad är det här? Va? Alltså, ja. Han är ju blind. Det där kommer jag dra någonting på lönen. Men okej, hörni, det var allt för den här videon. Hoppas ni gillade den. Och hoppas ni inte blir i samma situation som han. Men hoppas ni gillar den här videon. Likea, prenumerera och kommentera vad jag ska göra i nästa video. Hej då! Det är det.